Ja, nära var vi, men valde fel sida, så han om att dra. Motigt just nu faktiskt. Riktigt motigt. Ja, det känns tufft. Men det är ju många timmar kvar och de blir skickligare och skickligare. Det känns som Härnösand ställer upp. På dem? På dem. Än så länge. Vi får jobba lite hårdare. Och det ska vi göra. Så att vi kommer ta dem innan dagen är slut. Det är ändå fortfarande övertygad om. Men ja, lite jobbigt just nu.